Jag är helt slut efter matchen. Jag också. Det var verkligen varmt idag. Ja, solen skiner starkt över tennisbanan. Du spelade riktigt bra, Anna. Tack, Erik. Din server var svår att ta. Jag har tränat mycket på serven i veckan. Det märks verkligen. Du har blivit bättre. Tack, det är roligt att spela mot dig. Detsamma. Du utmanar mig alltid. Kommer du ihåg vår första match tillsammans? Ja, det var på tävlingen i Västerås. Just det, jag var så nervös då. Jag också, men vi skrattade mycket. Det var där vår vänskap började. Precis. Nu är vi som ett tennislag. Vi borde anmäla oss till fler tävlingar ihop. Bra idé. Kanske turneringen i Uppsala. Ja, den är om 2 veckor tror jag. Vi kan träna tillsammans innan dess. Absolut, jag vill jobba mer på min backhand. Jag kan hjälpa dig med det. Tack, din backhand är riktigt stark. Jag har tränat med min storebror. Vad kul! Spelar han också tennis? Ja, han bor i Malmö och spelar i en klubb. Jag har aldrig varit i Malmö. Är det fint? Ja, det är en fin stad vid havet. Jag vill åka dit någon gång och se en match. Vi kan åka tillsammans i sommar. Det vore roligt. Vi kan spela på stranden. Strandtennis låter kul. Har du testat? Nej, men det verkar svårt i sanden. Man springer långsammare, men det är roligt. Ska vi ta lite vatten? Jag är törstig. Ja, min flaska är nästan tom. Här, du kan ta lite av mitt vatten. Tack, Erik. Det behövdes verkligen. Varsågod. Hur känns det i armen? Lite trött, men det går bra. Jag får alltid träningsvärk efter långa matcher. Samma här, men det känns bra också. Ja, det visar att vi har kämpat. Hur länge har du spelat tennis? Sedan jag var 8 år. Och du? Jag började när jag var 10. Vi har spelat länge båda två. Ja, vi älskar verkligen sporten. Ska vi värma upp ordentligt nästa gång? Ja, jag glömde stretcha idag. Det är lätt att glömma när man är ivrig. Nästa gång gör vi det tillsammans. Bra idé. Vad tycker du om mitt nya racket? Det ser lätt ut. Är det bättre än det gamla? Ja, jag tycker jag slår hårdare nu. Jag funderar på att köpa ett nytt också. Vilket märke vill du ha? Kanske Babolat. Många i klubben har det. Det är ett bra val. De är lätta att spela med. Jag ska fråga tränaren om råd. Bra idé. Han har mycket erfarenhet. Ja, han är alltid glad och hjälpsam. Han ger bra tips om teknik och taktik. Precis. Vad tycker du om grusbanor? Jag gillar dem, men det blir smutsigt. Ja, men bollen studsar annorlunda. Det gör spelet mer utmanande. Minns du när vi spelade i regnet? Ja, vi blev helt genomblöta. Men vi skrattade så mycket då. Det var en av de roligaste dagarna. Vi borde spela mer utomhus i sommar. Absolut, jag gillar att vara ute i solen. Jag också, men jag bränner mig lätt. Du borde använda solkräm, Anna. Sant. Jag glömmer det ibland. Jag har extra i min väska om du vill låna. Tack. Det vore jättebra. Varsågod, vill du vila lite till? Ja, mina ben är fortfarande trötta. Vi kan sitta här i skuggan en stund. Det är skönt att bara ta det lugnt ibland. Ja, och prata om allt möjligt. Hur går det med dina studier? Bra, men det är mycket att göra nu.
Samma här. Skolan tar mycket tid. Men tennis är en bra paus från pluggandet. Verkligen. Jag blir alltid glad av att spela. Jag också. Det är min favoritaktivitet. Har du sett någon stor tennismatch live? Ja, i Stockholm Open förra året. Wow, vem vann turneringen? En fransk spelare, tror jag. Jag vill också se en stor match. Vi kan åka tillsammans nästa gång. Ja, det skulle vara jättekul. Kanske kan vi få autografer också. Ja, det hade varit fantastiskt. Vilken är din favoritspelare? Jag gillar Johanna Larsson. Hon är inspirerande. Hon är stark och spelar smart. Vem är din favorit? Jag gillar Rafael Nadal. Han ger aldrig upp. Bra val. Han är väldigt snabb på banan. Ja, han kämpar för varje poäng. Det borde vi också göra i våra matcher. Ja, vi kan alltid bli bättre. Vi har kul och det är viktigast. Håller helt med. Vänskap först, tävling sen. Du är en bra vän, Erik. Tack Anna, du betyder mycket för mig. Ska vi bestämma en ny träningstid? Ja, hur ser din vecka ut? Jag kan på tisdag och torsdag kväll. Perfekt, torsdag passar bra för mig. Då ses vi på tennisbanan igen då. Jag längtar redan, det blir kul. Jag också. Vi kan öva på volley. Bra idé, det behöver jag verkligen. Du blir bättre för varje gång. Tack, det är tack vare dig. Vi hjälper varandra att utvecklas. Så ska riktig vänskap vara. Tror du vi kan vinna en pokal ihop? Ja, om vi tränar hårt tillsammans. Vi får göra vårt bästa, som alltid. Det är det viktigaste, att ha roligt också. Ja, och att vi alltid stöttar varandra. Precis. Ska vi gå och köpa en glass sen? Det låter gott. Jag tar jordgubbssmak. Jag vill ha choklad. Glass är bästa belöningen. Efter ett hårt tennismatch, absolut. Vi har många fina minnen på tennisbanan. Ja, och många fler kommer det bli. Jag ser fram emot nästa match med dig. Jag också, Erik. Du är den bästa partnern. Tack Anna, vi är ett superteam. Det känns så. Vi kämpar och skrattar ihop. Så ska tennis vara, glädje och vänskap. Och lite tävlingsanda såklart. Haha, ja, men vi är alltid vänner först. Alltid. Nu känns benen bättre. Ska vi gå? Ja, vi kan promenera långsamt till kiosken. Perfekt. Vi ses på torsdag igen. Det gör vi. Ha en fin dag, Anna. Tack, Erik. Du också. Hej då! Hej då!